När vi lyckas få tag på Adrian Clark i skogen som ska lära oss elda. Hallå Adrian, är du med oss nu? Hej Kajsa, ja äntligen. Äntligen har vi med oss. Ja. Men du har ju redan tänt en eld där. Du skulle ju visa oss hur man gör. Ja, precis. Men jag måste ju ha någonting att släcka också. Ja, okej. Okay. Absolut. Då, vad bra. Men kan du visa oss då hur man gör när man ska tända en eld? Vad ska man börja med? Först och främst så måste man ju planera sin eldning. Det är viktigt. Har man inte planerat sin eldning så kommer man inte att få en stående eld. Och det är ju att städa rent eldstaden, se till att den är ordentligt i ordning gjord och på bra mark. Det är jätteviktigt. Man kan bära med sig så här tändvirke för att det ska underlätta, för det är torrt och det är som fnöske. Så börja med smått och så bygger vi uppåt till de här stora om vi ska ha myselden. Men jag brukar säga elda inte större än vad ni behöver, så ofta så räcker en säng täckt med tändvirke faktiskt. Men hur ska det se ut där man kan elda? Hur behöver marken se ut? Du var inne på det. Marken, det ska inte vara torvmark, för det kommer ju gå ner i rötterna. Och jag brukar säga, bygga upp elden lite grann från marken och se till att det är grus eller len jord, sandjord. Mm. Vad ska man tänka på när man sätter igång då? Ja, det är ju dels att det inte ligger en massa torrt runt omkring, men framförallt att man har kollat så att det är inte eldningsförbud i området. Och sen, vad gör du då när du börjar? Vad är det första du börjar med? Jag börjar göra i ordning eldstaden och se till att jag har mitt vatten omkring mig. Och sen så börjar jag göra fjäderstickor så här. Och så har jag alltid med mig lite extra förstärkningsmaterial, en tampong eller en minkpad som jag antänder med. Eller så tar jag björknäver som finns på ledklabbarna då. Mm. Och där brukar jag ju bara ta mitt eldstål. Och så får man vara lite träning här. Nu sitter jag lite udda, men ni ser ju, det är ju inte så krångligt. Och sen så ser ni att jag har byggt en plattform här. Där får du få upp elden från kylan. Precis. Jag lägger en plattform i eldstaden, för då blir det luft under elden som gör att det kommer väldigt mycket syre. Sen fjäderstickor så här och lägger dem så. Så tar det sig. Låter det ta sig ordentligt. Hoppas jag här, nu ramlar den ner. Ja, nu är det tv här. Nu måste det ta sig ordentligt, vet du. Ja, jag vet ju det. Det är ju det där. Men är det inte tekniken så är det något annat som strular. Men det är därför jag har ett eldkit med mig, vet du. För då kan jag alltid få eld oavsett väder och vind. Och vad var det du tände eld på nu? Var det mera näver eller? Nej, det var en sminkpad faktiskt. För jag hade ju, mitt näve tog ju slut. Och då ser ni, då är det inga problem att få upp en eld. Om man har en vaxad sminkpad med sig. Kolla, sen, men du, eldstål sa du som du gjorde gnisterna med där. Vad är det för någonting? Det är ett eldstål. Och den fungerar ju i alla väder. Och den ger väldigt starka gnister på som är ungefär runt 2000-2500 grader varmt. Så det är bättre än tändstickor? Ja, tändstickor håller bara en gradantal på ungefär 800 grader. Så att det gäller att förfina allting också, Kajsa, vet du. Är det fint material, då får du antändning på det. Du, nu brinner det ganska bra där alltså. Ja, precis. Och så ser ni att jag försöker lägga materialet alltid åt samma håll, så det ligger inte huller om buller. Då brinner det också effektivare när det väl tar sig. Snyggt och prydligt, inte huller om buller. Är det mer man ska tänka på när man börjar mata på lite pinnar där på elden? Ja, och det är ju inte att kväva elden. Som ni ser så låter det ta sig ordentligt först. Men det man oftast gör fel är att nu har det tagit sig, woohoo, nu eldar vi. Så gör man sådär och då släcker man elden. Utan låt det ta sig så att lågorna är höga och tydliga här. Och så ser ni den orangea lågan. Då vet ni att det brinner effektivt. Och så eldar ni inte större än vad ni behöver, brukar jag säga. Varför inte det då? Det är väl härligt med en stor eld? Ja, men det är svårare att kontrollera elden då.
om det blåser lite eller det kan komma gnistor och fara. Och så kanske det är lite torrt längre bort fast du vet inte om det. Och då kan det fatta eld där borta. Mm. Du har mer kontroll på mindre eld än en stor eld. Snyggt och prydligt. Men om vi nu ska bege oss ifrån den här platsen då och ska släcka vår eld. Hur ska vi bete oss då? Ja, först och främst, det är därför jag har hunnit till och med få en riktigt bra glödbädd under den här tiden som vi har väntat här. Ja, det var bara därför vi gjorde det. Då brukar jag göra så där att jag sprider ut askan så här ordentligt. Och det bästa är att låta elden brinna ut. För då får man inte en massa halvbrunna vedträn runt om i eldstäderna. Sen måste man ha rikligt med vatten. Rikligt med vatten så här som vi häller över. Inte dumpa över så här massor på en gång, för då får ni massa glöd och aska på er. Utan häll försiktigt runt så här. Gott om vatten. Så. Mycket och sen vatten. Brukar jag... Ja, oh, jag har massor med vatten. Sen brukar jag ta en pinne så här. För då kan jag dra runt det så här. Och se till att vattnet går ner i botten. Och då brukar jag hälla på lite till så det går ner i marken ordentligt, eller i eldstaden framförallt. Vi ska ju elda på fasta eldstäder helst. Och det enda sättet du kan veta att elden är släckt, vet du vad det är, Kajsa? Nej. Det är att jag kan göra så här. Oj. Ta allt kol med näven, då vet jag att det är släckt. Jösses, så svalt ska det vara alltså innan man kan gå därifrån. Ja, precis. Då kan du känna så här så att det är ordentligt släckt. Bränner du dig så är det ju inte släckt. Så är det alltså. Tänd med, vad var det, sminkpad och tamponger och näver. Släck med massor med vatten. Massor med vatten. Och är du osäker så ta lite till. Och speciellt ute i kanterna så här. För det är ju oftast där vi glömmer, ute i kanterna. Vi häller ju bara i mitten. Jättebra. Tack så hemskt mycket, Adrian Clark, som är ledare i Friluftsfrämjandet, för den där snabblektionen i att både tända eld och släcka den efter oss. Vad härligt att vi fick med Adrian till slut.